Ja, eftersom det här både inspelas och är live så kommer jag att presentera mig en gång till. Så Madeleine Stenius, utbildningsansvarig, undersköterska och sårkonsult på Aleris rehabstation. Men jobbar även i en nationell arbetsgrupp för svårläkta sår för Sveriges kommuner och regioner och är styrgruppsmedlem för rikssår. Och nu ska jag prata lite mer om kognitiv nedsättning och sår som är dagens tema. När vi jobbar med personer som har en rörelsenedsättning så har man en ökad risk att utveckla trycksår. Och det spelar egentligen ingen roll om man är äldre och multisjuk och ligger eller sitter mycket. Eller om man har en ryggmärgsskada eller hjärnskada eller MS eller vad man har. Utan vi är alla riskpatienter att få. Men har man förtvinade muskler som man får oftast vid en ryggmärgsskada så är man lite mer utsatt för tryck. Och vi måste förebygga. Så här behöver vi titta över vad har man för hjälpmedel. Kan man vara självständig eller kan man inte det? Så då måste vi anpassa hjälpmedlen efter det. Vi behöver titta över sittställningar och förflyttningar. Hur man positionerar sig både i säng och rullstol. Har vi ett yttre tryck från korsetter eller ortoser eller får vi gips så ökar ju trycket också. Och har man kontrakturer eller deformerade fötter så måste vi anpassa stödstrumpor och grejer efter det också. Och en bit som är väldigt viktig är den här toabestyren, att man får ordning på sin blåsa tarm och inte har läckage i onödan. Och har man då kognitiva problem då kan ju också det bli en problematik som man behöver titta över. Näringen spelar stor roll. Och vid trycksår så måste man anpassa omläggningsmetoden efter kunskapen hos den som lägger om. Ibland är det patienten själv som lägger om sig. Ibland är det assistenter. Eller ibland är det distriktssköterskor. Så vi måste alltid anpassa så att det fungerar hemma. Och har man då ett kognitivt status då måste vi anpassa ännu mera så att allting fungerar. Och då kan det vara att det behöver någon som hjälper en mera. Eller så handlar det om att man har en strategi och det tar tid för saker att man inte har riktigt koll på tiden. Och det spelar ingen roll om man har en hjärnskada eller om man har en demenssjukdom eller missbruk. Det här påverkas överhuvudtaget för alla grupperna så vi måste anpassa. Vi kan också se att det uppstår ett problem om den här patienten kommer till någon som inte har specialistkunskap om sin patientgrupp. Hur muskelförtvinningen påverkar. Det är många gånger som jag får höra att usch vad ni är elaka. Måste ni införa sittrestriktioner hos förlamade patienter? De har ju en mjuk kudde att sitta på. Ja, men har man fått ett trycksår i sittande så går det inte att sitta bort. Hur mjuk dyna man än har. Och känselbortfallet gör att man inte reagerar normalt. Man känner inte av att det gör ont. Och då beter man sig på lite annat sätt än vad man skulle göra om man hade ont. Toarutiner har varit inne på. Saknas de så får man en fuktig och svullen hud. Och då är den mera utsatt för trycksår men även fuktskador. Man kan också vara väldigt rädd. Man kan ha smärta vid förbandsbyte. Då måste vi anpassa förbandet så att det inte gör ont. En del äldre kan vara rädda för att om man har ett sår och säger att det gör ont då kanske man måste amputera benet. Så här behöver vi också berätta om hur vi kan behandla de här såren och att det inte är fara och färde. Man kan vara orolig och plockig om man har en demenssjukdom. Man kan ju vara arg också. Man kan vara arg för att det inte läker. Man kan vara arg överhuvudtaget och det måste vi också kunna ta emot. Och många kan också vara verbala och sociala och ge intryck av att ha full koll utan att man har det. Och då kan det bli stora problem med sår. Så den här kognitiva påverkan ihop med känselbortfallet och förlamningen gör att det ökar risken för att få trycksår. Man tänker inte på vilken tidsåtgång det tar vid aktivitet. Träffar på patienter som kanske sitter en timme och borstar tänderna. Och då sitter man ju för länge. Så man måste lära in den här avlastningen och ändra läge. Vi har också patienter som inte har kontroll på sin dyna. Att sitter man på en punkad dyna, då är det som att sitta utan en dyna. Och det har hänt att vi får göra såna här lambåoperationer för att kunna läka de här sårarna.
Så här behöver man ha kontroll och kanske ha en dyna som passar personen om man inte kan sköta den. Det handlar också om fotbågar och fotplattor. Att man inte ändrar läge och kan få trycksår. Att själva bågen kommer faktiskt upp i foten ibland. Så illa kan det vara. Man kan ha svårt att ta av och på sig stödstrumpor eller få tryck av ortoser. Men inkontinensen är en av de stora bitarna av hygienen. Att får man en fuktig hud som är skör så får man lätt sår. Både av att man använder inkontinens eller att man har inkontinens eller använder en blöja. Så blir det problem. Så vi behöver ju anpassa de här hjälpmedlen. Kan man inte sköta sin dyna, ska vi ha en dyna som är mer lättskött. De som hjälper måste också veta att dynan har både ett fram och ett bak. Så att man kollar att dynan ligger åt rätt håll. Och ligger rätt håll i själva fodralet också. För ibland ligger det fel där, men det ser ut som det ligger rätt. Så öppna de här överdragen ibland och titta att det ligger rätt. Ja, vilka sår är vanligast då när man har både en rörelsenedsättning och kognitiva problem? Jo, trycksår som jag varit inne på. Man sitter för länge i samma ställning. Eller så halvsitter man i sängen och får öka tryck på svanskotan. Man kan ju också få öka tryck på hälar eller på fotknölar. Så att det här är vanliga bitar som man måste hela tiden inspektera och reagera om det blir en rodnad som inte försvinner. För kan vi hitta orsaken och avlasta då så kanske det inte behöver bli värre än så. Men vi behöver titta på lägesändringar både i sittande och liggande. Jag brukar säga att man kan också få lite som ett neglekt när man inte har full känsel. Det, om jag har ont i, om jag har ett sår under foten och har känsel, då går ju inte jag att gå ut och gå en lång promenad för det gör ont. Men har man då ett stort sår i rumpan och inte har någon känsel, då tänker man ju inte på att jag måste avlasta förrän jag har varit kanske på en omläggning. Så tänker jag, nu ska jag gå hem och vara duktig. Men så händer det något på vägen, jag kanske ska gå och fika med en kompis istället och så glömmer man bort det här. Kan också se personer som har haft en stroke, halvsidigt förlamade. Man kan sitta lite snett i stolen så att man får tryck av sidoskyddet. Då kanske vi måste polstra där. Jag har också varit med om patienter som har nedsatt känsel, som har gått omkring med en stor sten i skon hela dagen. Och när de kommer hem så har de ett stort hål in i foten. Så här måste vi hela tiden kontrollera och få bort saker som kan påverka. Kan jag även se det hos personer som har diabetes. Att man har nedsatt känsel och behöver kanske ta skor på sig även när man går på sin altan. Så anpassa sittställning är jätteviktigt. Vi behöver också titta på om man höjer upp ett ben för att läka ett sår på foten. Då ökar du trycket någon annanstans. Så att det är väldigt vanligt att man får ett trycksår även på rumpan eller på sittbensknölarna om man har höjt upp vare sig det är stumpar, om man har blivit amputerad eller om det är ben. Jag har också varit med om patienter som lägger upp sina fötter på kaffebordet och avlastar lite medan man tittar på tv. Men då kan man ju få ett trycksår där om man inte har lagt en kudde eller något mjukt. Det är också personer som har amputerat sig, har proteser. Och där kan du ju också få både trycksår och fuktskadad hud av de här proteserna. Så att det är många bitar vi behöver titta på. Så ett bra hjälpmedel är att använda sig av en sån här tryckmätningsmatta. Man lägger den mellan rumpan och dynan och så får man upp en tryckbild på datorn. Och då kan patienten själv se om man ändrar lite läge, vilken bra tryckavlastning det här är. Och just att få se det synligt hjälper speciellt till när man har kognitiva problem. Men även för alla att man ser, oj, det där lilla gjorde skillnad. Något annat sår som är väldigt vanligt, det är något som kallas för MASD. Det betyder alltså att det är en fuktskada, Moisture Associated Skin Damage. Man får en rodnad eller ytliga små sår på grund av att det är fukt och friktion i området. Och kallas det då för IAD så beror det på att man har en inkontinens. Men jag kan också se att man får det här för att man har blöjor i fallat. Det är mycket bakterier i området. Du får friktion av blöjan eller att du har hasande förflyttningar.
Och så blir det väldigt varmt när man sitter mycket. Och då kan du få de här såren även utan inkontinens. Och då kallas det mer intertrigo. Det kommer också i hudveck. Och där kan vi få väldigt mycket svampinfektioner. Så en dam med MS, som är en liten fallbeskrivning. Fick titta på henne. Hon hade full assistans. Hon hade sår i sacrum. När jag tittade så visade det sig att det var ett gammalt ärr. Men hon både kissade och bajsade i blöjan. Så jag frågade, hur har ni med toarutinerna? Hon gick aldrig på toaletten. För hon var ju förlamad. Men alla behöver gå på toaletten. Hon hade fått vid något tillfälle Movicol. För att hon hade varit förstoppad. Men sen hade man fortsatt med 4 Movicol om dagen. Som man hade fått ordination av. Och, ja, och då skulle vi bajsa på oss allihopa kan jag säga. Så magregim, blåsregim, utbilda assistenterna. Personen fick gå på toaletten. Och inom 14 dagar så kunde hon bli av med blöjan och sa till när hon behövde gå på toaletten. Så att gå på toaletten är en mänsklig rättighet tycker jag. Och ett annat sår som är vanligt är ju brännskador. Har man ingen tjänst, man kanske sätter en kastrull i knät eller man har för varma vetekuddar eller man spolar av sig med för varmt vatten. Så här är det viktigt att hålla koll, känna efter på ett område där man har full känsel. Får man en brännskada så är det oftast de här lite mer ytliga man får som rullstolsburen. Men man brukar räkna att en handflata är 1% av kroppen, sin egen handflata. Man kan också få brännskador av att man har en laptop i knät. Det blir jättevarmt. Jag träffar också på patienter som har haft den här adaptern och lägat på. Som har fått både en brännskada och trycksår. Både på skulderblad men även på höften. Så titta gärna på de här nationella vårdprogrammen. Det finns också för och trycksår hos barn och ungdomar med ryggmärgsbråck. Så jag har varit med och skrivit ett vårdprogram 2015 som också finns. Som också tar upp lite det här med kognitiva problem. Men annars finns det inte så mycket just runt kognitiva problem. Mer än att man ska känna patientgruppen. Och lite informationsmaterial finns på vår hemsida. Och böcker och foldrar att ladda ner. Så då får ni plocka ner dem och titta lite. Så får ni lite hjälp om det är att förebygga. Behandla sår i rumpan. Eller på foten. Eller efter läkning. Eller om det är fuktsår. Tack för att du har lyssnat.